Sådär ja, nu är vi tillbaka igen och den här gången som sagt var så kommer vi prata om Sundsvall och Sundsvalls jakt på digital mognad. Och det som är roligt, mina vänner, när man lyssnar på Sundsvall så är det så här att man får reflektera lite grann så att när det gäller Sverige och digitalisering så är ju inte det riktigt lysande. Men här har vi ju hittat en kommun som lyser upp och lyser riktigt, riktigt bra i digitaliseringsvärlden. Och vi har ju också då ett antal visa män och kvinnor som har gjort det här möjligt. Så att det ska bli riktigt roligt att få presentera Sundsvall och det de gör. Och de regler som vi nu har. Det rör sig inte. Du bläddrar. Bra, ta nästa bild då. Ordningsregler. Det som är lite spännande här, det är ju självklart att vi också när vi arbetar nu är jag tillbaka igen och jag hade lite problem med min dator. Det är rättare sagt så att det är väl jag som är skiten bakom spakarna. Nåväl, de regler som vi har, alla ni som lyssnar och är med, stäng av kamera och mikrofon. Har ni frågor så ställ frågorna i chatten. Frågorna kommer att plockas upp av oss och ställas till de som har presentationerna under gång. Vi spelar självklart in det här webbinariet så att ni alla efteråt kan komma och gå tillbaka och titta och lära nytt igen. Och sen efter mötet så finns ju hela PowerPointen också liggande ute. Så att det är så vi jobbar som sagt var. Tänk på era mikrofoner och kamerat, de är avstängda, så kör vi på bara. Programmet ser ut på det här sättet. Jag heter Lars Lundberg och jag sitter i vår lilla studio, om jag får kalla det för det, i Stockholm och är en näringspolitisk expert på IT- och telekomföretagen. Och sen har vi med oss i övrigt Kristina Ram Eriksson som är näringspolitisk chef här på IT- och telekomföretagen. Hon kommer snart att komma in och berätta lite. Sen har vi en man långt västerifrån, regnigare trakter. Men han gör ju allt vad han kan där i Göteborgstrakten för att lysa upp den digitala världen. Johan Magnusson då, docent Göteborgs universitet och Swedish Center for Digital Innovation. Och Johan kommer ju också berätta en väldigt rolig sak, eller ett antal roliga saker, men speciellt den. För de har ju fått en penga på sig ifrån en intressant gruppering, så det kommer han berätta om. Sen har vi ju från Sundsvall, riktigt, riktigt roligt att vi också där uppe i Mellansverige, för det ligger ju mitt i Mellansverige, även om jag som stockholmare tycker att det är Norrland. Man kommer dit upp så är det ju så att det ligger mitt i Sverige, konstigt nog. Peder Björk som är kommunstyrelsens ordförande med oss idag, riktigt roligt. Och självklart Marcus Matteby som CDO. Som ska berätta om sin framgångsresa som har gjort att det lyser en stjärna där uppe norröver. Och sen så avslutar vi tillsammans. Så att nu rullar vi igång programmet. Och då kommer Kristina in. Tack Lars. Jag är Kristina Ram Eriksson, näringspolitisk chef då på IT-telekomföretagen. Jag ser fram emot ett spännande samtal under den här timmen där vi ska få följa en kommun, Sundsvall, och deras resa inom digitaliseringen. Och en del i IT-telekomföretagens arbete är ju att vara en dialog och en mötesplats. Och genom olika infallsvinklar kan vi tillsammans belysa vad som behöver åtgärdas och hur olika aktörer kan samverka för att skapa gemensamma tjänster.
Och för att bygga ett digitalt välfärdssverige i morgondagens digitala infrastruktur har varit och är väldigt viktiga frågor för oss. Vi har ju länge drivit behovet av satsning på bredband, så därför var det väldigt välkommet nu när budgetpropositionen presenterades tidigare nu under hösten med, där man satsar mer medel för att bygga ut den digitala infrastrukturen. Det är en tydlig signal att bredband faktiskt är en förutsättning för företagande och också att man ska kunna leva i hela landet. Det visar också på att vi fortsatt ska ha en stark ställning när det gäller IT-användningen och också möjliggöra en stark svensk konkurrenskraft. Men det finns även behov av att accelerera den digitala omställningen inom den offentliga sektorn och då framförallt med tanke på dagens samtal då inom vården och omsorgen för att klara uppdraget. Inte minst då kopplat till coronaviruset men även relaterat till den demografiska utvecklingen. Och i krisen så har det visat sig att det som har tagit tidigare flera år att genomföra nu faktiskt har genomfört på bara några veckor. Så den här utvecklingen ser vi behöver stödjas och förstärkas ytterligare. För den svenska välfärden och den offentliga sektorn har ju väldigt mycket att vinna på att locka till sig innovation, investeringar och entreprenörskap och helt enkelt också göra det mer attraktivt och möjligt för marknaden att leverera till välfärden. Det är också viktigt att olika aktörer i välfärden kan kommunicera med varandra och att det blir en mer nationell infrastruktur och att man skapar så kallade sektorspecifika lösningar. Den här veckan har det också varit en hel del, som vi ser på den här bilden, en hel del mätningar hur Sverige står sig i förhållande till andra länder. En av dem var ju OECDs rapport med rankning av medlemsstaternas arbete med digitalisering av den offentliga sektorn där Sverige då hamnar väldigt långt ner. Man kan säga mycket om de här indexerna och hur de står sig. Det kan också vara att datamaterialet har några år på nacken. Men jag tror ändå att en sak kan vi vara överens om, det är att det finns en hel del kvar att göra. Så nu är rätt tid att ta ledarskap och ett samlat grepp kring digitaliseringen och att vi växlar upp den digitala omställningen inom alla områden, inte bara inom vissa speciella delområden. Målet är att Sverige ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Ska det här nås så bör det konkretiseras med förslag och medel som kan fungera som en slags katalysator för att driva på utvecklingen. Men jag stannar där så ska vi få höra mer om resan i Sundsvall och lämna över till Lars. Tack Kristina för en bra sammanfattning. Vi kan konstatera egentligen att den här bilden på ett sätt också visar att det här är effekten av att vi har byggt en digital infrastruktur i form av bredband och annat. Men att det saknas andra komponenter som gör att vi inte lyckas lika bra som omvärlden. Och då Johan kommer vi att komma in till mannen från väster som i första hand till att börja med kommer att berätta vad han menar med en digital infrastruktur. Och sen så kommer han, när han har beskrivit den digitala infrastrukturen, att gå vidare och berätta om Sundsvall och hur de har jobbat tillsammans där. Så att ordet är ditt Johan. Tack så mycket. Och jätteroligt att träffa er, även fast det här formatet är ganska konstigt. Det utbyts inte riktigt för att komma nära varandra. Jag tycker den här bilden är så fantastiskt spännande. När man tittar på, liksom, ja men vänta nu. Om digitalisering inte bara är bredband, hur ser det ut då i Sverige? Det är vad den där bilden säger oss. När vi tittar på digital infrastruktur i Sverige, och jag kommer att definiera det här snart, men när vi tittar på den så ser vi att ja, men det är ett lapptäcke utav gamla lösningar. Det är gamla suboptimerade lösningar där du har en imperfekt fungerande marknad och där du har liksom noll koll på vad du egentligen har. Vi har studerat det här i ett antal olika studier och Det som är spännande här är att om man när Riksrevisionen gör samma typ av granskning så finner de exakt samma sak. Det vill säga att
Vi har en tickande bomb i termer av en avskrädeshög av gamla system som vi är totalt beroende av. Och det finns ingen chans att det här kommer att lösa sig inom ramen. Är liksom en summering utav det. Och det jag menar med digital infrastruktur här, det skiljer sig åt från vad regeringen menar. För det regeringen pratar om digital infrastruktur, det är kopplingarna mellan myndigheter, mellan kommuner, mellan regioner. Det vill säga det är de informationsmässiga motorvägarna. Det är kablar, det är accesspunkter, det är regler, det är juridiska ramverk etc. Vi ser inte att problemet ligger där. Men rent krasst, vi har också ett problem där. Men det största problemet ligger internt i varje organisation. Och därför är vår definition på digital infrastruktur kopplad då till forskningen. Och hur forskningen beskriver digital infrastruktur, det är digitala tillgångar som möjliggör digitala aktiviteter. Det vill säga, det är, om man tittar på en kommun, det är den stora bulken utav 100 gånger X system som har fått växa sedan urminnes tider genom att man lägger på, lägger på, lägger på, lägger på utan konsekvenstänkande. Det är den digitala infrastrukturen i vårt land. Och det är där problemet ligger. Och problemet består inte utav att det här blir dyrt kortsiktigt. Problemet består utav att det hindrar användning utav digitala lösningar. Det hindrar framväxten utav nya digitala lösningar för att möta nya digitala behov. Digital välfärd. Det är, om vi vidmakthåller det vi redan har, då så är vi i en farlig situation eftersom utvecklingen blir så långsam och blir så dyr. Och därför gick vi vidare med en fördjupad studie på Sundsvalls kommun. Och det är en i en serie studier där vi har ett väldigt nära samarbete med Sundsvall. Där vi ganska tidigt identifierar dem som att ja, men det är något unikt i Sundsvall. Det finns en förankrad förståelse för att det här är viktigt. Och den sträcker sig inte bara inom digitaliseringsgänget eller inom IT-gänget, utan den sträcker sig hela vägen upp till kommunstyrelsen, till förvaltningarna. Att det verkar som om det finns någonting här. En grogrund för att det här ska kunna bli riktigt bra. Så sen över ett år tillbaka har vi haft ett samarbete som nu resulterar i ett antal rapporter. Den första rapporten som kom var kring finansieringslösningar. Och nu så har vi en rapport som vi precis släppte i morse kring just den digitala infrastrukturen. Det vi ser som styrkorna i Sundsvall, det är den här förankrade förståelsen av att den digitala infrastrukturen spelar roll. Och den spelar inte roll, det är ingen kortsiktig grej, utan det är en långsiktig grej. Man har gemensamma mål. Man har en kostnadskontroll på plats för systemen man har, för den digitala infrastrukturen. Och man har en stabil drift. Det här är enorma förutsättningar för att lyckas, men det räcker inte. Och det vi i rapporten och i studien hittar, det är att ja, men det finns tre stycken huvudsakliga utmaningar. Den första har att göra med samstämmighet, där det råder ett vakuum mellan digital infrastruktur och övergripande målsättningar i kommunen. Och i styrningsmässigt vakuum. Det vill säga att de är inte länkade. Den digitala infrastrukturen lever sitt eget liv. Det är en frikoppling av den. Och då skapar det väldigt stora svårigheter att få en ändamålsenlig digitalisering. Att få en ändamålsenlig digital infrastruktur över tid. Nästa utmaning som Sundsvall står inför, det är just balanseringsfrågan. Där till exempel balanseringen mellan utveckling kontra drift är svåröverblickbar. Där man låser stora delar av medlen i vidmakthållande av existerande infrastruktur. Istället för att öppna upp för att kunna vidareutveckla och ha en framdrift här. Man har också ett problem med balanseringen mellan innovation och effektivitet. Där man återigen har en slagsida mot det kortsiktiga. Så att man kan säga att balanseringen till syvende och sist handlar om nu kontra imorgon. Och det här är någonting som återfinns i många av de kommuner som vi studerar. Den sista delen är systemen i sig. Där
man uppvisar tydliga brister i livscykelhantering. Där avveckling inte är en naturlig del av hanteringen av den digitala infrastrukturen. Där man har en hög nivå av redundans. Där det finns många kandidater för egentlig avveckling. Där komplexiteten är hög. Där kvalitetsbedömningar av system saknas. Där man saknar inblick i alternativkostnader. Det vill säga, vad kostar det egentligen att inte byta system? Vad kostar det oss för till exempel kostnadsdrivande i utveckling? Så det här är de utmaningar som vi identifierar i den här studien. Och vi kan bara snabbt hoppa över nästa slide. För det är den mera vetenskapliga delen av den. Ni kan läsa mer i rapporten om detta. Men det vi landar i nästa slide, det är att det finns ett behov. Och det här behovet är nationellt. För att få kontroll över den existerande digitala infrastrukturen i våra respektive offentliga aktörer. Vi behöver få en överblick och en kontinuerlig matning av den här överblicken. Utav vilka system vi har. Vilka system som är underlag för avveckling. Alltså kandidater för avveckling. Vilka som ska konsolideras och vilka som bara ska vidmakthållas. Vi måste kunna gå ner i den här och analysera respektive system. För att få indikatorer om att vänta nu, någonting måste göras här. Vi börjar få accelererade utvecklingskostnader till exempel. Och det här behöver kunna göras på nationell nivå. Det vill säga, om vi alla delar den här datan med varandra. Så kommer vi ganska tydligt kunna möta en imperfekt fungerande marknad. Vad är det leverantörerna behöver? Leverantörerna behöver någon att prata med. Om samtliga kunder till system X uppvisas liknande mönster i fundamentala brister i systemet, då kanske en gemensam front mot den här leverantören är vad som behövs. Då kanske en ersättningsupphandling är på plats. Det kanske är dags att vi når ett läge nu där vi har transparens och börjar få kontroll över den digitala infrastrukturen. Och det är vad vi nu kommer att gå vidare med i ett pilotprojekt. Så fram till och med januari så kommer vi att utveckla den här lösningen tillsammans med Sundsvall och tillsammans med ett antal andra kommuner och regioner etc. Och vi kommer att göra det där som en sprint egentligen. Att snabbt utveckla det. Nu har vi lagt grunden forskningsmässigt. Nu kommer vi gå vidare med att försöka liksom förfina det ytterligare. Säkerställa att vi har rätt nyckeltal. Och säkerställa att det här är skalbart nationellt. Det här kommer att ge ett beslutsunderlag för organisationer. Det kommer att ge ett beslutsunderlag för policyskapare. Och det kommer att utgöra en positiv kraft för att kunna göra den här moderniseringsresan som vår digitala infrastruktur är i starkt behov av. Det är vad jag hade tänkt dela med mig av idag. Och ni finner all information på vår hemsida. Intressant Johan att lyssna på dig. Det jag funderar på, du säger att du nästa år i det här projektet att ni ska få in 50 kommuner. Men det intressanta måste ju ändå vara någonstans, på vilket sätt får ni nu en uppmärksamhet och en vilja kring att göra det man har gjort i Sundsvall? På vilket sätt kommer ni vara en katalysator för det? Eller är det så att ni akademikerna som sitter och håller på med nuffror hit och dit och skriver någon rapport som ni skickar iväg någonstans som ett dussin personer läser, men det händer ingenting i verkligheten? Är det det? Nej, men där märker vi ju en tilltagande nyfikenhet på det vi håller på med. Så det finns en enorm samstämmighet kring probleminsikt i offentlig sektor nu. Och den växer för varje dag. Så till exempel våra diskussioner kring, eller vårt bidrag kring finansieringslösningar, alltså investeringsmedelsanvändning. Det är till exempel det vi håller på med kring portföljstyrning etc. Vi märker att det finns ett vakuum utav metodik som faktiskt möter upp de förändrade förutsättningar som digitalisering för med sig. Och där kan man ju säga att om vi tittar på OECD-rapporten, där ser vi vad som är fel. Alltså att vi har fortsatt att tro att offentlig sektor ska göra det de gjorde igår. Det de här andra länderna har förstått som rankas högre i den här listan, det är att nej, det handlar om att göra någonting nytt.
Det handlar om att förändra värdeerbjudandet. Det handlar om att gå mot en högre nivå av proaktivitet och nyttjande av de unika förutsättningar som digitalisering skapar. Där brister vi i Sverige. Jättespännande att höra. Men då tänker jag återigen, du har ju inte nämnt den här påse pengar som kommer till er i Göteborg. Och då tänker jag, då kommer ni väl bli mer akademiska igen? Nej, vi har precis fått en donation från Wallenbergstiftelsen för bland annat det här arbetet och som vi gör mot offentlig sektor. Och det de ser, det är att ja, men det här är ju supercoolt och det är jättehäftigt att ni verkar i den här tillämpade andan. Att ni faktiskt försöker, ni skapar tekniska artefakter som är en effekt av forskningen men som skapar fundamental nytta ute i samhället. Så det landsgagneliga vill de nu att vi förstärker ytterligare med alltså nyttorealisering av forskningsresultat. Så det är en enorm medvind just nu för just att se forskningen som något som kan hjälpa oss. Att det inte bara är konsulterna, utan en stor del av det arbetet som konsulterna traditionellt har gjort. Det kanske är så att man vill ha det från en aktör som inte är intresserad av kortsiktig vinning, utan kunskapsökning. Det där tycker jag återigen någonstans, när man jobbar i näringslivet och för näringslivet, så ser man ju då, ja, men okej, här kommer ju då Wallenberg stiftelsen med pengar, men politiken då och de som fattar besluten, hur skrapar du och knackar du på deras dörrar för att skapa insikt hos dem? Och nu kommer vi ju strax gå över till en politiker i Sundsvall som ska få berätta om sin resa och deras resa. Men vad tänker du göra, Johan, för att få politiken att förstå? Vi fortsätter att skrika, stå på vår lilla soapbox och skrika högt. För att det som det ser ut nu, så råder det ett vakuum när det gäller centralt beslutsfattande. Det råder någon form av berörelseskräck för allting som inte är bredband, där du kan mäta antal kilometer kabel du gräver ner. Alltså, vi har fortfarande inte säkrat styrkraft. Och då måste vi titta på styrningen. Och vi fortsätter med en dåres envishet att banka huvudet emot väggen tills någon lyssnar. Det var en jättekonstig blandning av metaforer där. Ja. Vi ser fram emot att se ditt huvud mot bankandet. Det ska bli spännande. Då går vi över till Sundsvall och lyssna på vad de har och berätta. Och då är det så att vi har den här sista bilden, den hittar Johans material. Och så, Sundsvall, där har vi ju en fantastisk kommunstyrelseordförande, Peder Björk, som har vågat någonting. Och här kan vi väl konstatera att här har ni fått kommunfullmäktige att fastslå riktlinjer för digitalisering. Och Peder får då berätta om hur ni lyckades med det här. För vi har ju hört Johan, han lyckas ju bra med att få pengar, han lyckas forska bra, men han ska slå pannan blodig emot en vägg då för att då gå vidare. Så att, Peder, vad har du och ni gjort eftersom ni lyckas? Vad har du gjort för att få politiken att förstå? Jag tror att en av de viktigaste utgångspunkterna för att vi har varit framgångsrika, det har varit att vi har valt att se på digitaliseringen som något positivt. För oss har inte digitalisering handlat om att välja det eller välja bort det, utan det är någonting som en utveckling som vi ser, och då gäller det att omfamna den utvecklingen. Och för att använda digitaliseringen för kommunens verksamhet och för medborgarna i Sundsvall på bästa sätt, då identifierade vi också ganska tidigt i politiken att vi behöver också vara med och styra i vilken riktning vi ska använda den här digitaliseringen. Och precis som du inledde med, så valde vi då att också ta en målformulering i kommunfullmäktige för att säkerställa att det blir tydligt för organisationen i vilken riktning vi ska gå. Och i den målformuleringen då, så har vi ju pekat ut att digitaliseringen i Sundsvall, den ska vi använda för att förbättra kvaliteten
i den offentliga servicen från kommunen, men också öka tryggheten i den kommunala servicen. Och samtidigt konstaterar vi att vi kommer att frigöra både tid och resurser, och då ska den tiden och de resurserna också användas till att stärka demokratin, öka självständigheten hos medborgarna och möjligheten att påverka på olika sätt. Så det har varit utgångspunkten för vårt arbete. Jag skulle vilja säga att i och med att vi tog den målformuleringen, ja, men då fick vi också igång digitaliseringen på bred front i hela kommunorganisationen. Oerhört fascinerande att du och ni har lyckats med det här då. Men hur ser du då på ni har ju tagit fram mål för det fortsatta arbetet eller pågående arbetet. Hur har ni lyckats förankra dem? Vad har du och vad har ni gjort och hur jobbar ni tillsammans med verksamheten? Hur jobbar du och Marcus tillsammans för att skapa den här rörelsen? Jag tror att det är viktigt att när man gör sånt här arbete, och det har ju också Johan med flera varit inne på, att då gäller det att vara långsiktig och det gäller att vara uthållig. Då gäller det också att det finns en bred förankring i politiken. Dels här och nu, men framförallt en bred förankring också mellan majoritet och opposition, så att man vet också att ett sånt här arbete fortsätter även nästa mandatperiod och mandatperioden efter det. Därför har vi lagt ganska mycket tid att i kommunstyrelsen diskutera de här frågorna i samband med att vi vid varje kommunstyrelse har vi tema för middagar, och flera av dem har ägnats åt just det här. Och när vi hade gjort den förankringen, då kunde vi också ta det här beslutet i kommunfullmäktige. Sen är det ju också så att någonstans på den här resan så kommer man till en punkt där man behöver göra prioritering av ekonomiska resurser. Och därför också otroligt viktigt att det finns en politisk förankring, för det här blir ju i slutändan ändå en budgetfråga. När vi väl hade klarat av den delen, och det här är ju givetvis en pågående arbete, så kommer man in i nästa fas, och det är också att se till att det blir verkstad av det som vi har beslutat politiskt. Och då är det två delar som jag tycker att vi har gjort bra så här långt. Dels har vi haft en väldigt bra dialog med Marcus och hans gäng. Men vi har också från politiken också krävt uppföljning av de här delarna. Och på så sätt så visar vi både vårt engagemang och vårt intresse från politiken, inte bara när vi fattar beslutet utan också vid genomförandet. Och det tror jag är en nyckel till att vi har kommit så pass långt ändå som vi har gjort idag. Jag tycker det är oerhört spännande det arbetet där ni arbetar både strategiskt men också träffas kring, som jag tolkar, operativa frågor och diskuterar sånt som dyker upp under resans gång. Och vad jag funderar på, det är ju då, Peder, du är ju ganska unik som faktiskt som kommunstyrelsens ordförande driver den här typen av frågor. Och har skapat dig en insikt och byggt upp en kunskap kring digitalisering, antar jag, som andra kommunstyrelseordförande runt om i landet kanske inte har. Då undrar jag, hur gör du för att kittla andra kommunstyrelseordförande att förstå och vilja göra det du gör? Gör du något aktivt för att skapa en slags våg kring digitalisering bland dina motsvarigheter runt om i landet? Men det är klart att jag försöker att dela med mig av goda exempel från Sundsvall, men framförallt också söka upp och ta del av exempel i resten av landet. Men vi i Sundsvall har ju valt också i hela våran utveckling att ha ett öppet förhållningssätt där vi både delar med oss och bjuder in och tar del av det här. Och det är klart att jag passar ju också på i samband med att jag också träffar företrädare för regeringen eller för riksdagsledamöter att också framhålla betydelsen av att man också på nationell nivå se till nu att få på plats ett antal saker. Och det vi pratar om nu, den digitala infrastrukturen, är ju någonting som vi ser som otroligt viktigt. Och där tänker jag att där ställer jag mig gärna på samma låda som Johan och fortsätter att stånga, inte pannan blodig tror jag inte så mycket, utan mer handlar om att fortsätta att visa på de fantastiska möjligheter vi har med digitaliseringen och att vi behöver ta nästa steg för att även vi som kommun då ska kunna leva upp till de förväntningar som faktiskt finns av Sundsvallsborna helt enkelt. Intressant tycker jag att du nämner
Sundsvallsbon, medborgaren, invånaren. Det är ju, jag misstänker att det är invånaren som i slutändan du vill ska uppleva ett digitalt Sundsvall. Är det korrekt uppfattat? Ja, men det är ju liksom hela utgångspunkten för våra digitaliseringsresor också även våran målbild som vi har beslutat i kommunfullmäktige. Vi har ju satt medborgaren i centrum. Där finns det ju både en krav och en förväntan av Sundsvallsborna redan idag att vi ska leverera kommunal service med hjälp av digitalisering. Men om vi ser också 10-15 år fram i tiden så kommer det också vara helt nödvändigt att vi nyttjar digitaliseringsmöjligheter för att kunna också leverera välfärd när vi ser bland annat att behoven ökar inom äldreomsorgen. Och där var det också viktigt för oss i politiken att peka ut att en digitaliseringsresa i Sundsvall ska visserligen omfatta hela kommunkoncernen, men vi har också valt att prioritera just vård och omsorg därför att vi har sett att där har vi både störst behov men också där är det området vi inte hade kommit tillräckligt långt. Och därför har ju Marcus och hans gäng också fått en tydlig uppmaning att det är där vi ska fokusera våra resurser först och främst. Det tycker jag är en fantastiskt bra målbild som du beskriver, och då är det ju intressant, Marcus, du som ska skapa en verklighet, en digital verklighet av det som Peder och kommunstyrelsen då har fattat beslut om. Hur tänker du när du nu ska genomföra operativt säkerställa att medborgarna faktiskt får digitala tjänster i en framtid? Jag tänker helhet, att det är helheten som gör skillnaden för dem vi finns till för. Och det som Peder beskriver med den politiska målbilden har ju verkligen varit en förutsättning för att vi ska kunna få en långsiktighet i det vi gör också. Om man ser den här bilden exemplifierar, det är en lång resa. Vi gör den tillsammans och vi ser det som en helhet. Så om vi tar nästa bild. Det vi står inför är ju en väldigt stor transformation. Vi behöver göra saker på nya sätt. Vi fokuserar på att öka vår omställningsförmåga. Och vi ser att om vi ska lyckas på riktigt så kan vi inte bara digitisera det vi gör idag. Alltså att göra pappersblanketter till pdf-er. Utan vi måste transformera vårt sätt att jobba. Vi måste använda innovation och förnyelse för att göra saker på helt annorlunda sätt. Och som du växlar en bild till. Vad krävs då? Jo, men det krävs att vi har en infrastruktur som möjliggör det. För att vi ska kunna få en omställningsförmåga så måste vi ha en infrastruktur som möjliggör det. Och därför tänker vi en helhet där vi har grundfundament som behövs för att kunna stå i den stark i den resan. Där vi har en bra portföljstyrning, vi har arkitekturer, vi har modeller, vi har idéer om hur det här ska göras långsiktigt. Så att det är väl mitt tydligaste svar. Tänka helhet och tänka långsiktighet. Och då kan jag tänka så här. Marcus, du har ju en bakgrund där du har arbetat på andra, inom andra offentliga myndigheter. Men du har också arbetat inom näringslivet. Då är det ju intressant att du har ju jobbat på olika platser och tagit med i olika saker. Men då tänker jag så här, med den kompetens du har. När du har fick det här uppdraget av Peder och kommunstyrelsen, vad har varit viktigast för dig att prioritera? Och bygger det då på tidigare erfarenheter eller bygger det på att det ser annorlunda ut i Sundsvall? Ja, jag skulle säga att det är en mix av det hela. Och om man tittar på bilden här så ser vi att vi har en helhet där vi fokuserar på en pil upp och pil ner. Vi förstod tidigt att här måste vi både bli väldigt duktiga på att skapa förutsättningar för att utveckla. Men vi måste också vara lika duktiga på att plocka bort det som hindrar oss. Att tänka avveckling, tänka andra typer av lösningar för att skapa möjligheter. Jag skulle säga att man ska fokusera lika mycket på de två. Och det Johan inledde med också med att tala om just det här med arvet och hindrande arvet. Så ser vi väldigt tydligt nu att de saker vi fokuserar på ska skapa en ny digital vardag. Om man tänker, vad är digitala Sundsvall? Eller vad är den digitala myndigheten? Där behöver man tänka helt nytt.
Egentligen blank papper, Estland, Singapore är bra exempel på det. Att inte bygga på det arvet man har, utan att bygga någonting nytt. Och tänker man på det sättet så får man också en möjlighet att försöka abstrahera. Vi ser ett mellanrum där mellan det möjliggörande och hindrande. Att försöka abstrahera beroenden till det som hindrar oss. Vi har, jag tror vad du Lars som nämnde, vi har väldigt många olika system som gör olika saker på olika sätt. Och det leder också till en spretig bild av kommunen och av offentlig sektor. Varför ser det så annorlunda ut när jag ska göra saker? Jag vill att det ska vara enkelt för mig. Och det är den målbilden vi siktar mot med lite olika typer av lösningar. Vi fokuserar på det digitala mötet. Hur ska man mötas? Hur ska vi möta våra invånare? Hur ska invånarna möta oss? Och där tänker vi oss att en API-infrastruktur möjliggör just den här abstraktionen mellan system och data. Där vi kan bygga precis de lösningar som våra invånare efterfrågar. Det där tycker jag är intressant när du pratar om API-infrastrukturen. Hur har du lyckats få marknaden att agera när det gäller de här API-erna? Ja, det är ju ett arbete som vi måste göra tillsammans. Jag tänker, när vi möts här och nu så är det ett exempel på att vi jobbar som en GovTech-region. Det här måste vi göra tillsammans med näringsliv, vi måste göra det tillsammans inom offentlig sektor, tillsammans med forskningen. Där Johan har och den forskning han bedriver har gett oss väldigt, väldigt viktiga verktyg och insikter om hur vi ska lägga upp det här arbetet. Men det är ett arbete som vi måste göra tillsammans med näringslivet. Vi måste skapa förutsättningar för att med nya typer av ramavtal, nya typer av samarbeten, vi krokar arm och vi fokuserar absolut på de samhällsutmaningar som vi har. Då har vi ju chans att lyckas. Och då vet jag att du nämnde tidigare när du och jag talade så vidare att ni har krokat arm och gjort någonting lite unikt också på upphandlingssidan. Kan du nämna några ord om det? Jag kan nämna att det är ett ramavtal som vi kallar för framåtlutande teknologier. Och där har vi nu 8 stycken leverantörer i ett gemensamt avtal. Där vi just fokuserar på de här samhällsutmaningarna som vi har. Och hur kan vi tillsammans hitta lösningar? Hur kan de här företagen då våga satsa på en idé man har? Att göra en typ av proof of concept som man sedan också kan gå vidare till realisering. Så det är en typ av innovationsupplägg som möjliggör att vi kan testa det lilla och vi kan skala upp till det stora. Du säger innovationsupplägg, samtidigt så säger du att det inte är en innovationsupphandling. Varför? Ja, enkla anledningen att innovationsupphandlingsförfarandet anser vi alldeles för krångligt. Det tar för lång tid och det har inte tjänat våra syften, utan vi hittar en annan modell att lösa det på som vi tror på. Och det, något ord om den nya modellen, hur får de här företagen att samverka? Är det Peders gemensamma målbild? Ja, det är faktiskt så. Nu ska jag säga att det är väldigt nytt. Vi har haft en uppstartsträff som blev väldigt lyckad. Och det första vi visade var just den målbilden som våra politiker och Peder har tagit fram. Det här är anledningen till att vi är här. Det här är anledningen till att vi gör det här arbetet. Och det är det vi ska ha fokus på. Det är inte kortsiktiga tomteblås eller häftiga grejer, utan det är snarare vad är motsatsen till det? Men det är kanske en olympisk eld. Vi har en eld som brinner och den slutar aldrig brinna, utan vi ska gemensamt lösa de här utmaningarna. Och då får vi tänka lite bortom de här klassiska konkurrenssituationer eller de affärsmodeller som ofta också leder till att vi får en inlåsningseffekt med de mängder av system som vi har. Vi måste lösa det här gemensamt. Och det tror jag också att alla kommer tjäna på i slutändan. Och det tror vi också. Det är oerhört intressant tycker jag att du lyckas få ihop en konstellation där ni gemensamt ska se till att politiken kan få vara hjältar för vardagen och när de möter invånarna. För du är ju syns ju inte, du är ju i bakgrunden, så att det är Peder och hans kamrater som ska vara hjältarna. Men på bilden så har du ju också, skriver du AI. Mm. Vad är för typ av AI-tjänster du ser? Jag skulle säga, frågan ska jag vilja ställa snarare, vad är det för typ av AI, inom vilka områden kommer AI att vara relevant? Och vilka förutsättningar behöver vi fokusera på här och nu för att kunna använda de AI-lösningar som kommer att komma i framtiden? Vissa finns redan här och många är nyfikna och funderar och kanske också har gjort några prov, så även vi. Men vi ser ganska snart att
AI är någonting annorlunda än klassisk systemutveckling. Det handlar inte om att programmera och skriva kod, utan det handlar om att lära och träna upp en digital kognitiv förmåga. Och då är kopplingen och tillgången till data oerhört central. Man ser utan bredvid AI där. Att ha tillgång till data, kunna använda data, kunna samla data är oerhört vital. Och då kommer vi också till den här inlåsningseffekten. Alltså det själva grundläggande problemet med vår digitala infrastruktur. Behovet av en nationell digital infrastruktur så att vi också gör lika för att kunna dela data mellan oss själva i organisationer, men också mellan organisationer, mellan företag. Det är då vi får ut den verkliga nyttan med artificiell intelligens. Det där är ju oerhört spännande att du pratar om att vi måste ha en samsyn nationellt. Och återigen då kring för att få till de dataflöden som kan skapa en nationell förändring och bidra till att vi inte sjunker djupare ner i OECD-mätningarnas träsk utan faktiskt lyckas framåt. Och då är det, i min värld, då är det ju personer som du, Peder, och andra som måste driva och våga stå på barriären. Det spelar ingen roll att Johan gör undersökningar eller vi inom näringslivet försöker lyfta frågorna. Vi måste få er politiker att vilja och våga i den utsträckning som du har gjort. Jag måste säga att i min värld är du en hjälte, Peder, som har lyckats med det här genomdrivare. Sen är det ju självklart så att det är ju inte bara du som har gjort det, men det är du som har stått längst fram och talat om att det här måste vi göra och skapat insikt hos dina kollegor i kommunstyrelsen. Det är helt fantastiskt och det gillar vi. Och det vill vi se mer utav, självklart. Och det tror jag alla vill se mer utav. Då kommer vi in på del två i den här, på det här webbinariet. Och då ska vi börja reflektera lite grann och titta på vad har vi lärt oss? Vad har ni lärt er utav arbetet så här långt? Och vilka tre saker bör andra kommuner prioritera för att kunna göra det ni gör, va? Eller kanske slå er, bli ännu bättre än vad ni är för att bygga den här digitala infrastrukturen. Och hur delar ni med er utav det som händer? Peder, vad tycker du är den viktigaste lärdomen? Ja, men jag tänker att det hänger ihop med liksom de tre medskick som jag skulle vilja göra till andra som gör samma resa som vi har gjort så här långt. Och det här är ju en resa som inte finns något slut på, utan det är ju en ständigt pågående arbete. Och det ena jag skulle vilja skicka med, det är ju att det krävs en bred förankring och ett stort engagemang för att man ska få genomslag för det här i organisationen. Och det engagemanget och den förankringen också säkerställer ju det som är punkten två som jag tycker är viktigt att ha med sig. Det gäller ju att ha en uthållighet i det här arbetet. Dels en uthållighet på så sätt att jag tycker inte heller politiken ska ställa orimliga krav på korta leveranstider där det handlar om att liksom inom ett halvår leverera någon häftig tjänst av något slag, utan vi i politiken måste ha ett mer långsiktigt perspektiv på de här frågorna. Inte minst om vi nu pratar om digital infrastruktur, så är det ju ingenting som vi kan ta hem några politiska segrar på imorgon, och troligtvis inte i övermorgon heller, men någon gång i framtiden så kommer det här tjäna vårt samhälle är väldigt bra. Men det gäller också att vara uthållig i finansieringsfrågor. För det behövs ju också resurser för det här. Och där har ju vi valt en väg att vi har inte avsatt jättemycket centrala pengar i ett första skede för att operativt jobba med det här. Men ändå har vi en tydlig budget för det här på central nivå. Vi förväntar oss att andra förvaltningar och bolag också bidrar med de resurser som man redan har. Men därutöver har vi nu också tagit nästa steg, och det är att vi avsätter pengar för att investera i digitalisering. Och då inte enbart i kablar och andra faktiska hårda saker som man kan ta i, utan också att använda investeringsmedel helt enkelt för de här lite mer mjukare delarna. Och under de kommande 4 åren så avsätter vi 145 miljoner i våran investeringsbudget. Det kan jämföras med att vi investerar 175 miljoner kronor i förskolor under samma period, så förstår man ju ungefär storleken på det vi avsätter. Det, slutligen när det gäller det här, så det tredje jag skulle vilja skicka med, det handlar om att
för att det här ska bli lyckosamt så måste det också finnas ett intresse i organisationen att bedriva verksamhetsutveckling. För egentligen så är digitalisering, det är ju en form av verksamhetsutveckling med hjälp av teknik. Men om inte det här intresset för verksamhetsutveckling finns rent generellt i organisationen, ja, men då kommer vi inte heller nå framgång med digitaliseringen. Där valde vi en väg att bland annat bedriva ett projekt i Idéslus med pengar från bland annat Vinnova för att fånga upp innovationer längst ut i organisationen. Det här har haft en väldigt positiv effekt skulle jag vilja säga på intresset för att vara med, inte minst inom vård och omsorg där jag tror att många medarbetare såg digitalisering framför allt som ett hot mot deras egna arbeten, att de skulle bli bortrationaliserade. I och med den här resan med Idéslussen så tror jag att medarbetarna har sett att det här är ett sätt att vara med och påverka sitt eget arbete. De kommer inte bli av med sina jobb, men deras jobb kommer att utvecklas och förändras och omformas. Och har man den positiva inställningen, ja, men då kommer vi komma väldigt långt med digitaliseringen. Så det är väl egentligen de tre sakerna som jag skulle vilja skicka med. Engagemang och förankring, håll i och håll ut och se till att det är roligt i organisationen med verksamhetsutveckling. Väldigt konkreta och bra tips, Peder. Och då måste jag ju ställa frågan till Marcus. Känner du dig engagerad? Ja, det gör jag absolut. Och det tror jag sagt till Peder några tillfällen också, att jag tycker att det här är fantastiskt. Ett fantastiskt roligt arbete och en fantastisk kommun att få verka och jobba i med de förutsättningarna. Att ha en så tydlig yttersta sponsor för det arbete som vi bedriver. Det gör ju mitt arbete enklare och mina medarbetares arbete enklare. Så att det gör jag absolut. Och sen har jag dessutom förmånen att få leda en avdelning som heter digitalisering och innovation. Som är en kraftsamling där vi har samlat alla utvecklingsresurser. Och då blir det återigen helhet. För det är en ganska bred kompetensbas vi har i den avdelningen. Som krävs för att göra den här omställningen som vi har pratat om här idag. Sen vet jag också, Marcus, att du och regionen, ni har ju ett antal aktiviteter på gång där ni försöker samverka. Hur ser den organisationen ut och hur arbetar ni tillsammans för att få saker hända inte bara inne i Sundsvall utan också i kommuner runt om? Ja, vi har olika typer av initiativ för det och det går också ganska långt tillbaka. Det är något som känns väldigt naturligt och lite grann som du frågade innan, vad tycker jag är skillnaden från den privata, min privata bakgrund och den i kommunen? Det är att allting bygger på öppenhet. Vi delar med oss av allt det vi gör. Vi har ett beroende till varandra. Om man tar regionalt, vi har ett beroende av att vi gör saker tillsammans. Därför att resurserna är begränsade, vi måste vara noga med varje skattekrona, vi måste få ut så mycket effekt som möjligt. Så att vi har ett nära samarbete med de kommuner som ligger närmast oss, men vi har också bra samarbete med många andra kommuner ute i landet. Så det är ett ekosystem där vi ser att det här är någonting som krävs, vi är beroende av det. Och då blir det också ännu tydligare behovet av att vi kopplar det här regionala samarbetet till det nationella för att få ännu mer utväxling. För det sker så otroligt många bra saker, men det blir inte riktigt så ändamålsenligt som Johan pratade inledningsvis. Att laga det här lapptäcket, hans första bild. Det klarar vi inte av med mindre än att vi gör det med nationell samstämmighet. Mm. Och det tror jag vi delar din uppfattning och er uppfattning kring det. Och då är det väl så här att om man vill ta del av det ni har gjort, Peder och Marcus, hur hittar man det? Förutom i en rapport då, från Johan, då, men hur jobbar ni för att sprida kunskapen? Vi har en plats som heter utveckling.sundsvall.se. Där lägger vi ut information om det vi gör. Och det mesta som vi gör och tar fram när jag pratar om arkitektur och modeller, systemförvaltning, alla de sakerna, det är där det ligger. Så vi har ingen intern sida, utan för oss är det naturligt att när vi gör det så gör vi det för hela Sverige. Och igår så la vi ut ett blogginlägg om det vi har pratat om här idag. Så är ni intresserade så gå in på utveckling.sundsvall.se så kan ni läsa lite mer ingående om det vi har pratat om. Det är också en sån här sak som du beskriver som kring transparens som är viktig. Det vill säga att ni delar med er och
sprider den här kompetensen som ni har och era erfarenheter vidare genom att lägga ut det på nätet. Ni gör det genom era nätverk. Men om man då säger så här, jag skulle lite nyfiken. Peder, om du var ansvarig minister, den här frågan att jag ställt till dig förut, så du har inte förberett dig på den. Så att, men om du skulle vara ansvarig minister, vad är det första du skulle göra för att bygga en digital infrastruktur i nationen Sverige? Jag skulle ta mig an två saker. Det ena handlar om det vi har pratat om nu, en digital infrastruktur som handlar om mer än bara kablar. Vi ser det så himla tydligt i våran kommunala verksamhet, och jag har ju tagit del av erfarenheterna kring det Johan pratade om forskningen och så vidare. Så det är en sån sak. Men den andra saken som jag tror är viktig också, det är att försöka skapa en nationell innovationsplattform där vi sammanhållet inom det offentliga kan jobba med innovationer och ta nästa steg. Vi försöker vara öppna, transparenta och dela med oss. Andra försöker också vara det, men det finns inte ett sammanhållet grepp för hur vi jobbar med innovation framåt i en offentlig sektor sammantaget. Och där tror jag man skulle kunna göra en hel del. Och där är det ju så också att här har vi ju nu också en digitaliseringsmyndighet på platsen ett par år tillbaka. Den är ju lokaliserad till Sundsvall och här finns en bra utvecklingsmiljö också, skulle jag vilja säga, tillsammans med universitet, näringsliv och offentlig sektor att kunna jobba med dem. Så att jag tycker att det finns en hel del förutsättningar på plats, men man skulle behöva ta nästa steg att peka ut riktningen lite tydligare inom de här två områdena. Digital infrastruktur och en nationell plattform för innovation kopplat till digitalisering. Spännande tanke, verkligen. Marcus, om du var nationell CDO och hade möjligheter att göra det du gör i Sundsvall, vad var det första du skulle göra då? Ja, jag skulle jubla. jag tror det är nog summan av det vi har pratat om här idag. Att skapa möjligheter och en väldigt tydlig riktning. För det här ytterst är en styrning och ledningsförmåga att vi formerar våra krafter i en och samma riktning. Att bygga de förutsättningar som gör att vi kan med ett blankt papper börja rita den digitala offentliga sektorn. Så att jag som medborgare inte behöver egentligen veta till vem ska jag vända mig. För vi har 290 kommuner, vi har väl 300 plus myndigheter. Det är väldigt svårt. Och dessutom så ställer ju våra medborgare allt högre krav, för man ser vilka möjligheter som finns. Så att det är väl ungefär... Johan, då går vi till teoretikern från Göteborg. Vad tycker du att i det här arbetet som du har gjort tillsammans med Göteborg, vad är för viktigaste saker som du skulle vilja dela med dig och säga till de som sitter i offentliga? Tänk på det här, gör så här, så blir ni framgångsrika. Det finns inga enkla sådana lösningar om jag ska uttala mig som forskare. Men det som utmärker Sundsvall och det jag är hjärtligt glad över, det är ett, den här transparensen som de har. Alltså när vi släpper rapporter, vi visar ju upp hur Sundsvall gör. Alltså, och genom utvecklingsportalen också samma sätt. Det finns en transparens och det finns... Det är inte en transparens med föranledningen att de slår sig för bröstet. Utan de visar upp både det positiva och det negativa. De har en ödmjukhet när de angriper den här frågan som jag finner enormt tilltalande. För att rent krasst så finns det ingen best practice på det här. Det är liksom, det finns många som försöker sälja det, men vi vet inte. Det är väldigt mycket vi inte vet. Då behöver man ha den här ödmjukheten som Sundsvall har. Att man är nyfiken. Och att man liksom vill lyfta nästa nivå. Det sista de har, den tredje, det är handlingskraft. Att de vågar agera. Och när man kombinerar de här tre, då blir det liksom, det blir ett mod och det blir ett ansvarstagande. Ett riktigt ansvarstagande. Inte bara nästkommande budget, utan liksom, man lyfter det. Och om vi tittar på nationell nivå nu så är jag ganska orolig. Nu ser vi att det är 38 miljarder i överskott i kommun och region. Och vad säger man? Jo, men vi har haft så flera år av underskott, så det kan vi fylla in det där. Dumheter. Ta de där pengarna och lägg på digitalisering.
Ta 38 miljarder och lägg i en stor satsning på att faktiskt få en framdrift istället för att täcka tidigare hål för att vi har felaktigt konfigurerat vår verksamhet i relation till hur mycket medel vi får. Så framåt, inte bakåt. Det, och där tycker jag att Sundsvall är lysande. Jättebra. Kristina, vad har det dykt upp för frågor som du har sett? Jag har följt lite grann chatten och lite frågor. Jag tror att jag börjar lite grann med Johan där. Så finns det en fråga här om det finns det några möjligheter för enkla tjänster? Eller ska vi vänta på omfattande rapporter innan någon i kommunerna vågar digitalisera? Ja, men det vi gör, det är ju alltså Dinios till exempel, den första verktyget för att se till att kommuner, regioner och myndigheter internt pratar om rätt saker när man pratar digitalisering på ledningsnivå. Det är den första och den används ju nu av 156 organisationer eller något sånt. Så vi paketerar alltid våra forskningsresultat i enkla digitala tjänster för att få spridning. För vi vet att det är ingen som läser våra akademiska uppsatser eller akademiska papper. Så liksom, det är ju vad vi gör. Och nu nästa steg blir med Dios, den här liksom tjänsten för att få kontroll och transparens och översyn av den digitala infrastrukturen. Så vi jobbar så hela tiden. Men jag är inte säker på att det var vad frågan rörde, utan det var nog mera kommunintern. Tack så mycket Johan. Ska vi se om det var någonting mer i chatten som vi kan beröra på? Klockan tickar på. Jag tror att vi får besvara, jag lämnar över till Lars igen, men vill du avrunda lite Lars? Ja, jag tycker vi kan göra det tillsammans. Och det Sundsvall har gjort och det vi har sett tycker jag är något som definitivt kommer att påverka hur vi i Sverige jobbar med digitalisering om vi lyckas få exemplet Sundsvall spritt i större omfattning och att andra kommuner vågar göra det man har gjort i Sundsvall på ett likartat sätt eller åt det hållet i alla fall. Jag tror att det är väldigt viktigt. Det är ju en av sakerna som vi kan bidra till att det får något att hända. Det andra är ju, tror jag, att vi ser ett undantag i Sundsvall kring just politiken och deras mod som vi inte har sett någon annanstans och där man faktiskt har drivit frågan på ett vettigt sätt. Vad säger du Kristina? Nej, men jag tycker att det var jättespännande och fantastiskt. Jag tror att vad Peder så nämnde också att vi måste nu visa vilka fantastiska möjligheter digitaliseringen har att erbjuda. Så att jag tycker att det här var ett ypperligt tillfälle att höra lite grann hur Sundsvall har jobbat med digitaliseringen. Och som ni också säger så är det ju ingen slutpunkt, utan det här är ju ett arbete som kommer att fortsätta under en lång tid framöver. Vi har ju haft, jag tänkte om vi kanske Lars ska nämna lite grann, vi har ju liksom en serie av seminarium inom just välfärdsområdet. Vi hade ju ett i slutet på augusti. Det ska jag göra. Det är nämligen så här att vi kommer att i januari ha ett nästkommande webbinarium som då rör vad som händer i Norden. Vad händer i vår omvärld kring digitalisering och välfärdsteknik och digital infrastruktur. Det kommer vi beröra. Sen har vi i närtid faktiskt något som är intressant och det är, vi kallar det AI Summit. Och där kommer vi att lyfta AI i Sverige så att ni har möjlighet att ta del av och följa vad som händer inom ramen för svensk AI, men också kommer ni att få ta del av det som händer inom ramen för kommissionen. Och det är 11 november klockan 13 och ni hittar det här på vår hemsida. Det är väl de här sakerna som vi har i närtid. Jag tycker det har varit fantastiskt roligt och jag måste få säga att under resans gång så har jag tycker mig lärt känna Peder och Marcus som fantastiska personer som vågar och driver saker. Det har varit spännande samtal. Vi har lärt mycket under den här roliga timmen tillsammans.
Så att stort tack, och jag ser fram emot att också möta er igen i verkligheten och på andra webbinarier tillsammans där vi ska skapa och göra skillnad. Stort tack för ett fantastiskt engagemang och tack alla ni som har lyssnat. Så att det blir en digital applåd. Så att stort tack. Vi syns i framtiden. Så. Tack.